Hej, jag ska visa dig grunderna i det som kallas för reversibla protolysreaktioner. Det är reaktioner som sker i jämvikt och därför så finns det en pil här som visar dubbelt liksom. Den går åt båda håll. Det är precis det som sker här. Det här är alltså frågan om reversibla reaktioner. Det betyder att reaktionerna går åt båda hållen samtidigt. Och då har jag ett exempel här i bakgrunden. Och ättiksprit är ju en utspädd variant av ättiksyra. Ättiksyra består av ett syrabaspar där syran kan kallas HAC och vi väljer att kalla den korresponderande basen för AC-. Egentligen så är det kanske frågan om natriumacetat i det här fallet till höger här, men vi struntar i natriumet just nu och tittar bara på acetatjonen. Det är den intressanta delen här. Du kan ju notera kanske att vi har ett H här. Och det H-et är förstås viktigt att notera, för det är det där H-et som kommer att flytta på sig. Det är det som gör att vi får en protolys. Vi ska se vad som händer när ättiksyra löses i vatten. Då sker en protolys och då är det markerat med rött här att syror kan släppa vätejoner. Då kan det se ut så här. Vi har ättiksyra till vänster, HAC plus vatten och då kommer vi att få acetatjonen, den ser ut som AC- här och vi kommer att få oxoniumjoner. Eftersom att oxoniumjonerna bildas så får vi en sur reaktion och har vi den här koncentrationen som du ser uppe till höger på bilderna så kommer du att ha pH-värde på ungefär 2,9. När acetatjonen löses i vatten sker också en protolys och nu är baser här, de kommer att kunna ta upp vätejoner och de är markerade blått i bilden här. Då ser du acetatjonen till vänster och den löses i vatten och bildar då tydligen ättiksyra och hydroxid. Bildas det hydroxidjoner, då har vi en basisk reaktion och har vi samma koncentration som med ättiksyran kommer vi få pH-värde på ungefär 8,9 här. Så det här är viktigt att minnas när vi nu går vidare här, det vill säga att syror kan släppa vätejoner och motsvarigheterna för baser att de kan ta upp vätejoner. De är röda och blåmarkerade det som kommer här nu. I den första raden här ser du den protolysreaktion som sker när ättiksyra löses i vatten. Då har vi de här två syrorna. Notera att oxoniumjonen är en syra, den kan ju släppa sin extra väte och kommer då att bilda vatten. Vi har baser i det här också och baserna är blåmarkerade. Vi har H2O som bas och vi har acetatjonen som bas. Båda de här kan ta upp vätejoner. Vi ska jämföra det här med nästa rad och då har vi förstås samma baser som tidigare. Vi har acetatjonen och hydroxidjonen och de kan båda två ta upp vätejoner. Om hydroxidjonen tar upp en vätejon så kommer vi att bilda vatten. Om acetatjonen tar upp en vätejon kommer vi bilda ättiksyra. Och det är precis det som sker. Så nu har vi två reaktioner här som rör samma ämnen så att säga. Vi har två syra-baspar också. Vi har dels ättiksyra och acetatjon och vi har oxoniumjoner och vatten. De som är markerade först här, ättiksyra
och oxonjonerna, de fungerar som syror och kan släppa vätejoner. De som vi har markerat här efteråt är baserna, och de fungerar som baser därför att de kan ta upp vätejoner. En reaktion som kan gå åt båda hållen behöver de här två syra-basparen. Den här reaktionen som vi har här framför oss ser du att den är markerad med röda pilar i mitten där. Och det beror på att den här reaktionen kommer att gå fram och tillbaka hela tiden. Ättiksyra, om vi börjar till vänster där i den reaktionen. Ättiksyra kan alltså släppa en vätejon och vattnet kommer att ta upp den. Samtidigt så kommer oxonjonen som bildas då att kunna släppa en vätejon, och den kommer att kunna tas upp av acetatjonen. Och då går vi åt andra hållet. Vilken kommer att ske snabbast? Det tittar vi på härnäst. Ja, när reaktionen går åt höger, när den går lika fort som den reaktionen som sker åt vänster, råder jämvikt. För ättiksyra och acetatjonen är den här jämvikten lite förskjuten åt det sura hållet. Jämvikten beror dock på framförallt två saker kan vi säga i det här skedet i alla fall. Det finns andra också, men just nu tittar vi på de här två. Och det är koncentrationerna på de här ingående ämnena. Koncentrationerna är väldigt viktiga. Om vi tar väldigt stark koncentration av ättiksyra så kommer vi att få en väldigt stor reaktion som sker åt det där hållet, till höger. För vi har mycket av ättiksyra. Om det istället är så att vi har väldigt mycket av acetatjoner, ja, i sådana fall kommer vi att gå åt det där hållet. Beroende på vilken av dessa vi har kommer det att gå olika. Så kommer vi att få olika hastigheter på reaktionen som sker åt höger och den som sker åt vänster. Det är också så att egenskaperna hos de här reagerande ämnena är viktiga. Man skulle kunna uttrycka det som så att ättiksyra är surare än vad acetatjonen är basisk. Och det gör att jämvikten mellan de här är lite förskjuten åt det högra hållet kan man säga här. Det sista att poängtera här för mig är att reaktionen fortsätter efter att jämvikt infunnit sig. Och då brukar man benämna det som att jämvikten är dynamisk. Så även om det är så att jag har ättiksyra i en flaska till exempel som vi hade i början, så innebär det inte att reaktionen har avslutat där bara för att jag har ättiksyra där. Hela tiden kommer den här reaktionen att ske. Det finns en jämvikt i flaskan så att säga. Koncentrationen är oförändrad även om reaktionen fortsätter. Så reaktionen pågår hela tiden i en flaska ättiksyra. Reaktionen fortsätter, men koncentrationerna är oförändrade och det betyder att vi har nått jämvikt. Det här är en kort introduktion till jämvikt. Det finns mer, men vi nöjer oss med detta för nu. Hej då!